Välkomna till Aktiespararna och småbolagsdagen här i Stockholm. Vi kommer strax att få höra en presentation av MTI Investment, Pontus Engström som kommer att ge oss den. Och efter hans presentation så kommer jag, som heter Peter Malmström, att samtala med Pontus och ställa honom en del frågor. Det går bra för er som är här i salen att delta genom att skicka in er fråga. Och även för er som deltar via webben. Hur ni gör det framgår på skärmen framför er. Men nu tycker jag att vi lämnar ord och bild till dig Pontus. Hjärtligt välkommen, varsågod, ordet är ditt. Tack så mycket. 2012 reste jag till Tanzania första gången för att titta på mikrofinans. Mikrofinans som någonting att placera i, någonting som skulle kunna hjälpa människor ut i fattigdom. När jag var nere i Tanzania så såg jag de här verksamheterna och lyssnade och pratade med de här mikroentreprenörerna. Och min fråga direkt var, men fungerar det här på riktigt? Hjälper det här verkligen? Har det den effekt som man önskar sig? Och då ringde jag direkt en professor i Sverige och sa, nu Lars har jag kommit på, jag vill doktorera och ta reda på om mikrofinans verkligen fungerar. Har det den effekten som man säger att det har? Så jag började doktorera och ganska snabbt så ser jag både från min egen forskning och egentligen all annan forskning att det har väldigt begränsade effekter. I princip all seriös forskning visar att det har enormt lite, om överhuvudtaget någon effekt på att hjälpa människor ut i fattigdom. Och då kände jag att det här kan jag inte doktorera kring. Det här hjälper ju inte. Och då startade vi MTI som ett alternativ. Och om vi tänker oss den Sveriges resa, i mitten på 1800-talet, ett ganska fattigt land. Många flyttade till USA. Kristina och Karl-Oskar. Vi har också människor som flyttar in till Sverige, till Stockholm menar jag, till huvudstaden och letar efter arbete. Henning Nilsson som ni kanske känner till från böckerna. Så liksom det här har ju skett även i Sverige, att vi var ett fattigare land som blev mer industrialiserat. Men det var inte mikrofinans som kom och hjälpte oss dit. Det var inte bistånd heller. Det satsades på utbildning, det satsades på att bygga stora företag. Vi kan tacka de stora svenska företagen till att vi alla i Sverige har det så pass bra som vi har det. Många stora företag idag startades i slutet på 1800-talet. SEB, Ericsson. Och sen kan vi bara spola framåt. Vi har H&M som startades 1947, en liten butik i Västerås. Som nu är ett stort globalt företag. Jag kan ibland känna, tänk om min mormor och morfar eller farmor och farfar var lite mer aggressiva och köpt lite mer aktier i de bolagen. Det hade inte varit så tokigt. Så lite inspiration från den resan finns ju med när vi startade MTI. Så vår ambition är att vända på det här. Istället för att investera i mikroentreprenörer med extremt begränsad utbildning, kanske 4 års utbildning, så söker vi bolag som har möjlighet att skala och bli riktigt stora. Med entreprenörer som har kompetensen att kunna skapa de här stora företagen. Den här resan började då 2014, startade vi MTI. Och det är vi tre, jag, Pontus Engström, Trond Randøy från Norge och Nema Mori från Tanzania. Nema är ingången till Tanzania. Och genom hennes nätverk fick vi de första ingångarna till att göra en investering i ett mejeri. Så hon var absolut jätteviktig här för att vi ska komma igång. Om vi nu ser på vad som händer i Tanzania, det är en av de sista regionerna i världen som fortfarande kan ses som ett utvecklingsland. Hela östra Afrika är också en region i enorm utveckling. Vi kan se under lång tid att BNP per capita ökar kraftigt. I år så är prognosen 6% ungefär för Tanzania. Kenya leder i den här regionen, men Tanzania är ett jätteland. Om vi ser på befolkningen, en annan faktor som driver det här väldigt mycket. För 50 år sedan hade Sverige ungefär 6 miljoner invånare. Tanzania hade 10 miljoner invånare. Idag har Tanzania ungefär 60 miljoner invånare. Det kanske är 61 idag faktiskt. För det känns som att det ökar så kraftigt så att det läggs på 1 miljon varje gång jag tittar. Någonting annat som sker, som vi också känner igen, det är den här att
flyttar in många från landsbygden in till storstäderna. Och Dar es Salaam, som är, kan man säga, den kommersiella huvudstaden i Tanzania, är den näst snabbast växande staden i världen. Så nog 17 ska det kunna finnas affärsmöjligheter här. Och vad vi har försökt skapa med MTI är en plattform för att kunna göra investeringar, för att kunna skala upp och skapa de här stora framtida industribolagen. Det betyder att vi är ganska långsiktiga i vårt tänk. Det är inte så att om vi skulle ha haft ett H&M 1947 så hade vi sålt det 1948. Nej, vi vill vara med långsiktigt och bygga de här stora företagen. Vi har därför skapat en portfölj som diversifierar risken. Så MTI är exponering mot världens kanske snabbast idag växande region. En region som har en enorm potential om man har lite långsikt i sin syn på investeringar. Vi har en del som är hus och bygg. Vi har en del som är jordbruk. Vi har en del som är kosmetik idag, retail. Vi håller på med sophantering på Zanzibar. Och vi har en del på gång inom tech och fintech. Så genom den här diversifieringen så kan vi då uppnå en exponering mot regionen. Ett av de här bolagen, jag tänkte berätta om de här 4 nyckelinnehaven som vi har. Så ni får en liten känsla av för vad det är för någonting vi sysslar med. Och vad som gör oss så unika. Här är Echo Homes. Eric Chonyo, som ni ser på bilden, är en av grundarna av bolaget. Bolaget bygger hus. Och ganska mycket bankkontor just nu. Det kan man tycka är lite märkligt, men ser man på andelen bankkontor per 100 000 invånare i östra Afrika så är det cirka 3 på 100 000 invånare. Bankkontor. I Sverige och i Europa där vi har ganska kommit långt i digitaliseringen av banker så finns det ändå 11-12 banker på 100 000 invånare. Så bankkontor behövs. Här ser vi, det är 4 grundare och de här personerna har vi lärt känna väldigt väl tack vare då Dr. Nema. I Echo Homes äger vi 77% idag. Det betyder att det inte är något liten exponering vi har mot bolaget utan vi är verkligen involverade i det här. Jag är dessutom styrelseordförande i bolaget och har daglig kontakt med bolaget. Vi har mycket fokus på kontroll och att bygga ett bolag som ni ser egentligen från scratch. Det här bolaget hade ingen omsättning 2015. Nu har en omsättning på 15 miljoner kronor och växer väldigt snabbt. Vi har naturligtvis målsättning om att tillväxten ska kunna vara ännu snabbare än det här. Ett litet projekt som vi kan se om jag får igång videon här är vi har byggt ett 100-tal hus ute i södra Tanzania som har fått ganska mycket uppmärksamhet via BBC bland annat. De här husen som ett exempel på vad vi har byggt här ser vi Echo Homes i full action när de bygger sina hus här. De här husen som är byggda då är för att minska exponeringen mot malaria. Så det är en typ av hus vi byggt. Det visar sig att malariamyggan flyger inte högre, helst inte högre då än 2,3 meter. Så därför har man då boendet på övervåningen. Det är god ventilation här så att man får bort mycket av koldioxiden från vår andedräkt etc. Så det här är ett projekt som vi har gjort som fått stor uppmärksamhet. Jag tror inte så många i Sverige känner till det. Men det är ett fantastiskt projekt som vi har varit involverade i. Vi bygger också som sagt väldigt mycket bankkontor idag. Bland annat i Kongo också. Och Kongo tillhör också östra Afrika. Kongo är ett jätteland, också ett av de fattigaste. Och hela Östafrika, eller East African Community, är en av de största frihandelsområdena som finns nu. Och det är också intressant att skapa möjligheter idag för handel att ske från kust till kust i Afrika. Sverige har ju länge sysslat med bistånd ska jag säga, mot Tanzania. Det är ett av de här längsta biståndsländerna. Vi har gett ungefär 1 miljard om året till Tanzania de senaste 50 åren. Jag önskar att vi kunde få 1 miljard om året för vår verksamhet. Det tror jag skulle ge otrolig effekt. Men vi är väldigt glada, vi har listat oss och vi fick in 22 miljoner kronor i december. Väldigt tacksamma för det. Och det använder vi då till att bygga de här bolagen och se på eventuellt nya investeringar. Shambani Milk är ett annat exempel på vad vi gått in på. Och det ska lyfta fram också att vi försöker få lönsamhet i våra bolag. Vi nöjer oss inte med att bolagen bara genererar arbeten och liknande. Nej. Så här Shambani Milk hade ungefär 1 miljon kronor i omsättning när vi gick in i bolaget. Och nu ligger omsättningen ungefär på 6-7 miljoner kronor i år.
De hade tufft förra året och det var för att det fanns inte tillräckligt med mjölk. Vi har problem med att sourca mjölken, bland annat för att det varit torka i landet och det har gjort att det har varit sämre tillgång på mjölk. Men det här problemet har vi nu löst. Så i år så ser allting bättre ut under första kvartalet. Jag ska nämna att alla våra bolag under första kvartalet har vuxit med 33% jämfört med året innan. Så vi fortsätter ha en tillväxt i portföljen. Här är ett bolag som vi har valt att lämna, eller som vi är på väg att lämna. Och det visar också att vi håller inte kvar vid saker och ting som inte funkar. Det här bolaget gick vi in i 2015 och det leddes av en svensk tjej som försökte få det här att funka. Och ni kan se att vi har på de gröna staplarna visar omsättningen och sen har vi försökt, men linjen längst ner visar då förlusterna. Och här har vi tyvärr inte kommit upp till svarta siffror och därför väljer vi att nytt kapital som kommer in ska inte gå till att skapa mer förluster i bolaget. Så därför prioriterar vi ner det här bolaget nu och prioriterar upp mejeriet, byggföretaget och sophanteringen. Sophanteringen Sandrex startades också av svenska entreprenörer 2009 tillsammans med Rylanderska stiftelsen faktiskt. Det bolaget gjorde också när vi gick in i bolaget stora förluster. Men vi vill inte ha förluster. Vi har jobbat för att få vinst i det här bolaget. Och under förra året uppnådde vi dels en rekordomsättning i bolaget och svarta siffror. Vilket är rätt unikt för sophantering. Sophantering är otroligt utmanande. Men det har naturligtvis en väldigt social impact, om vi får prata om det, som också känns väldigt viktigt att föra fram. Så vi försöker här göra en enorm förändring i kanske för att skapa en bättre miljö. Sopor på Zanzibar, om vi tar det som det är en fantastisk ögrupp, men dessvärre så landar ungefär vikten av en jumbojet per dag i sopor över hela ön. Och man har ingen fungerande sophantering. Och det här är inte rocket science, men det är ganska komplicerat ändå att få det att funka. Det är lastbilar, det är transporter och vi har politiker vi ska hantera. Och naturligtvis är det här också någonting som inte är helt förskonat från viss korruption. Vi säger ju naturligtvis blankt nej till korruption. Vi är ett alternativ till detta. Så vi går fram, bakom Sandrex så finns förutom MTI också en holländsk social impact-investerare som är också bland de största i östra Afrika. Och vi har också med oss en av de största danska entreprenörerna och investerarna som man kan egentligen önska sig, Klaus Jörgensen, som också är med som en delägare i Sandrex. Vi äger då 61% av Sandrex och har gjort väldigt bra ifrån oss i södra distriktet på ön. Där de flesta, om ni åker till Zanzibar och bor på något hotell på den södra distriktet, då kan ni vara väldigt trygga med att om Sandrex är där och hämtar soporna, då vet ni att det hamnar inte i havet eller naturen. Men bor ni någon annanstans så är det mycket stor risk tyvärr att soporna hamnar bara runt hörnet eller eldas upp. Så här är en ganska utmanande modell som startades av de här svenskarna 2009. Som vi nu har fått upp till svarta siffror och som vi tänker växa mer. Och vårt mål är naturligtvis att vi ska skapa en helt sopfri ö. Och det är vår stora mission här. Som sagt, vi är ett investmentbolag. Kan man tänka sig att vi bara äger små andelar i bolagen. Men det har vi valt att inte göra. Utan vi har tagit ganska stor kontroll i bolagen. Dels för att det kan krävas under vissa perioder. Dels för att också för att säkra den corporate governance som man kan behöva. Alltså vi har tagit det här bolaget med de här till börsen. De kraven som vi har på oss är naturligtvis jättehöga när det gäller transparens, rapportering etc. Och därför jobbar vi väldigt hårt med bolagen på den här biten. Vi är med och coachar och stöttar och rekryterar när det så behövs. Så vi är väldigt involverade i bolagen. Det är en struktur där vi har holdingbolag som naturligtvis inte ligger i något skatteparadis utan vi har lagt dem i Sverige och Norge. Där ligger våra holdingbolag. Sen har vi då bolagen i Tanzania då, som ägs av holdingbolagen. Jag tänker inte ägna mer tid åt det här utan vi är en koncern helt enkelt av olika bolag. Vi har också gått ut med en substansvärdesrapport nyligen där vi visar på substansvärdet av portföljen. Det gröna vi ser här är Echo Homes som då är ungefär 60% av
vårt värde. Det är också det bolag som har klart högst tillväxt och klart störst omsättning. Och som vi naturligtvis också tidsmässigt lägger mest krut på. För att få en bättre diversifiering så kommer vi naturligtvis försöka lägga till andra tillgångar här så vi får mer spridning. Enligt den substansvärdering som vi har gjort så ligger kursen på 16,30 som vi har själva räknat fram. Och kursen idag ligger på cirka 5 kronor efter vår notering. Jag kan också nämna att alla vi som var aktieägare i MTI innan noteringen har tecknat så kallade ett avtal att vi inte får sälja våra aktier. Så enligt vad jag har sett i alla fall så har inte någon av MTIs befintliga aktieägare sålt någon aktie sedan vi noterade aktier. Det är det jag har sett i alla fall. I alla fall ingen av de som signade de här avtalen, vilket är 98% av de tidigare 100 aktieägare. Som sagt, det vi söker mest av allt när vi letar efter nya bolag, det är talanger. Det är ett stort land, 60 miljoner invånare i Tanzania, men talangpoolen är ganska liten. Den känner vi väl och den har vi liksom lagt händerna på, kan man säga. Vi går igenom väldigt mycket bolag hela tiden som vi tittar på och väldigt få bolag tyvärr kan vi investera i. Vi ser att det här är för mycket utmaning med det bolaget. Vi ser här bristande planering. Det är oftast någonting som saknas. Vi är ganska restriktiva nu med vad vi går in i. Vi har ju lärt oss läxan sedan vi startade det här. Det är absolut inte lätt. Vi har gjort en hel del missar under åren, det ska sägas. Och vi lär oss från de missarna och för att göra saker och ting bättre. Just nu satsar vi framförallt på att bygga en bättre lokal närvaro i Tanzania. Men teamet som ser ut idag är egentligen, om man ser det som är vi som är i Sverige, det är jag och Nedim som är vår CFO. Och sen har vi också Mai Dong som har varit med en lång tid som är en investment manager som har ansvaret för att Socko framförallt. Och också jobbar mycket med våra investor relations. Sen har vi också en styrelse som då består av Trond Randö och Christer Käck. Vi har nu 2 nya i styrelsen, Magdalena Johansson och Bengt Svelander, som båda tillför väldigt mycket nytt in i styrelsen nu. Christer Käck har 40 års erfarenhet från finansbranschen. Magdalena Johansson jobbar med Almi i Halland som vd. Och Bengt Svelander har en lång tid som vd i diverse banker och också vid Kammarkollegiet. Trond Randö är idag professor vid Copenhagen Business School, så han är i Danmark. Sen har jag också en advisory board som jag använder som ett flitigt bollplank när det gäller idéer. Då har vi Dag Klerfeldt, vi har Adam Ahlström och Bo Niveman. Innan vi tar en investering så drar vi alltid saker och ting via våra advisors. Fredrik Gottlieb är också en av våra senior advisors i bolaget. Och som sagt, vi listades så sent som då i december. Kanske inte den bästa timingen med tanke på vad som har hänt efter december. Men vi har ändå haft en första kvartal med bra tillväxt i våra bolag. Vi fortsätter att jobba mot svarta siffror. Och vi välkomnar många nya, fler aktieägare in i bolaget. Och trevligt att få vara här idag och berätta om lite grann vilka vi är. Tack så mycket. Tack så mycket Pontus. Tack så mycket. Spännande resa framåt. Stora utmaningar. Men möjlighet till god avkastning. Det Östafrika, vad är det som gör det så intressant? Du berörde det lite grann här innan. Du pratade om storlek på landet, men är det någon speciell entreprenörsanda som skiljer sig från andra delar av Afrika som har gjort att ni fastnade där? Eller är det din erfarenhet från just det området som har lett er in dit? Eller? Ja, men vi landade i Tanzania. Vi tittade naturligtvis, jag gjorde min forskning på Sydamerika och vi tittade på Sri Lanka och lite områden. Men här var det ändå ett land som har befunnit sig i fred under ganska lång tid. Det var viktigt för oss. När vi klev in i landet så gjordes det stora försök att minska korruptionen. Och det har det gjorts. Och det har gett viss resultat. Nu tycker jag att nu finns det en ny kvinnlig president som har fått är väldigt populär också utomlands. Det kanske ännu mer som inte man har snappat upp kanske, det är de här stora gasfyndigheterna man har gjort utanför Tanzanias kust. Där man nu då ska börja exploatera för naturgas. Och
med tanke på det krig som är så har ju Tanzania blivit högintressant. Och de här gasprojekten skapar ju otroligt mycket ringar på vattnet. Det behövs bostäder för arbetarna. Och det här är stora investeringar. Det är 30 miljarder dollar som nu satsas då av Equinor, Shell och ett konsortium av stora. Det har man signat precis dagarna. Man har bygger också en stor pipeline från Ugandas oljefält ut till Tanzanias östkust, Tanga. Den världens längsta uppvärmda oljepipeline. Alla de här, det här skapar vi väldigt mycket behov av infrastruktur runt omkring. Vägar, bostäder, bankkontor för att kunna göra business. Så det är liksom... Det är liksom de stora, kan man säga. Och sen så byggs det naturligtvis väldigt mycket infrastruktur och vägar och allt det här. Men liksom det är några stora. Sen så tror jag också befolkningen i sig de är entreprenörer. Alla entreprenörer, inte entreprenörer ska sägas. Det finns, ja. Men det finns entreprenörer, de är hungriga, de ser alla möjligheterna. Det är en ganska positiv befolkning då till framtiden, tycker jag. Okay. De ligger också i spåren av Kenya som har gått betydligt snabbare. Men med det här östafrikanska frihandelsområdet som nu är enormt som skapas, så tycker jag det går åt rätt håll. Ja, det finns goda förutsättningar. En av frågorna som kommer här, den berörde du lite grann. Och det har med corporate governance och korruption i de här länderna. Det förknippas kanske felaktigt att det förekommer där. Är det någonting som ni har upplevt och som ni har behövt agera på? Kanske det kan vara så att ni har tackat nej till vissa möjliga affärer på grund av detta och era egna etiska riktlinjer i bolaget? Ja, jag tror alltså, om man besöker landet så upptäcker man nog den här korruptionen själv. Det räcker att åka bil en del så kan man nog bli stoppad ett antal gånger av polisen för olika förseelser. Men det handlar oftast om att de vill ha pengar. Ja. Och vi har sett mycket korruption naturligtvis i våra bolag. Det här bolaget Atsoko Kosmetik, Marie Engelsson har skrivit en bok om hennes upplevelser. Okay. Och det är mycket korruption och sådana saker. Men det viktiga är att inte gå med på korruptionen. Inte på något sätt tillåta det. För då går man in i fel spår. Ja. Vi hade nyligen ett liten förseelse som hände Sandrek. Och det gick ut med en pressrelease om. Vi har ju vunnit då norra A-distriktet som är 4 områden uppe i norra delen av Zanzibar. Otroligt mycket att göra. Vi vann halva den delen och vi började jobba där. Helt plötsligt så nu har liksom spelreglerna ändrats och vi har fått nu flytta till ett annat område. Helt plötsligt får den informationen och det ska inte kunna ske mitt under en upphandling. Nej. Så det är någonting som har hänt. Vi vet inte vad. Nej. Men vi går naturligtvis inte med på detta. Vi gör allting då enligt spelreglerna. Vi tar kontakt med jurister, vi skriver de här breven, vi eskalerar saker och ting. Om det skulle behövas så kommer vi också ta hjälp av ambassaden och liknande. Men nu tror jag inte vi kommer behöva det. Nej. Men liksom vi hanterar det på ett så korrekt sätt som är möjligt. Men vi går inte med på korruption överhuvudtaget. Nej. Du nämnde naturtillgångar i form av gas. Tanzania har om jag inte är helt fel ute, ett väl utvecklat jordbruk. Vete producerar man. Ukraina, vete har vi läst och hört om att de kommer inte ut med det de producerar. Kan detta vara, inte att ersätta, det är inte det jag menar, men kan det vara någonting som kan gynna Tanzania och som ni kanske ser och kan finna intressant? Ja, men det är oftast det man ser. När de här sakerna som har hänt nu skapar problem för världen så skapar det också möjligheter för andra att komma fram. Naturligtvis har det funnits en stor veteproducent i världen. Hur ska Tanzania kunna stå sig mot den? Men nu kan man stå sig lite bättre mot den typen av konkurrens. Okay. De har ju säkrat upp veteimporten egentligen för ett helt år framåt. Så på så sätt är de ju liksom trygga på den biten. Men det skapar absolut nu förutsättningar för fler länder att kunna konkurrera. Och det kommer ju också behövas. Okay. Ni tar ju gärna lite större andelar i de bolag ni investerar i. Och som större ägare så förpliktigar det ju att man kanske leder och att man också har lite djupare fickor än de mindre. Och man förväntas kanske också vara den som stöttar om det behöver skjutas till pengar. Hur ser ni på det? För att det var ju rätt många bolag där ni ägde som sagt en stor del utav.
Har de här bolagen behövt pengar löpande eller har de klarat sig? För vissa har ju gjort lite förluster också som du beskrev här. Ja. Nej, men vi är ju pionjärer i den här marknaden. Så det är inte så att vi kan liksom förlita på så här finns det ett fungerande ekosystem av andra investerare. Nej. Men det vi har fått under de 8 åren då vi har varit igång är ändå några partners som vi kan gå in med. Okay. Så ta Sandrek, där är vi nu 3 stycken stora investerare. Och det gör ju också att när det blir problem eller någonting då kan vi tillsammans bättre, enklare lösa det. Så vi försöker söka partnerskap så mycket vi kan. Jag tror ju också på att liksom veta var vi tar risken någonstans. Nu är det ganska tydligt var vi har vår risk. Vi vet att risken sitter i Ecohomes, i Sandrek och i Chambani Milk. Det är inte så att vi har spridit våra investeringar på liksom 20 stycken saker. Och helt plötsligt så kan liksom rätt mycket falla bort. Vi har liksom väldigt lite inflytande vi skulle göra på så mycket. Nu har vi ganska mycket kontroll och kan därför också påverka mer. Okay. Du, på tal om ägare och vem som äger var och hur mycket och sådant. Om jag är rätt underrättad så har ni i ert bolag H&M Foundation som ägare. Ja, det stämmer. Det kan man ju se från aktielistorna. Vi har ju flera hundra aktieägare, 400 aktieägare. Vi har H&M Foundation, de var med innan noteringen, de var med under noteringen också. Okay. Och de har H&M är väl ett bolag om något som vet liksom någonting om en tillväxtresa. Så vi är otroligt tacksamma för dem och att de har varit med och sett potentialen i det vi försöker göra. Vi har ju också med Handelsbanken fonder, så det är en institutionell investerare som sätter tuffa krav på oss. Och vi vill ha den typen av investerare, men vi vill framför allt ha med det här långsiktiga investerare som är med och ser potentialen på lång sikt, som Handelsbanken och H&M och liknande. Okej. Hur många investeringar får du på ditt bord som för dig presenteras för dig som ni inte nödvändigtvis behöver investera i, givetvis, men är det ett stort flöde? Kommer de utifrån eller är det din partner som du sa öppnade dörren, det är hon som har gjort det, mejeriet, eller är det mycket genom henne eller är det rent allmänt att det flyter in på ditt bord? Ja, men vi har ju varit där i 8 år, så vi har ju otroligt mycket kontakter nu i regionen. I Tanzania har ju vi ett enormt kontaktnät med individer och vi går igenom hundratals idéer som kommer från vårt nära nätverk. Vi är väldigt noga med att om vi inte skulle hålla oss till vårt nära nätverk då handlar det om tusentals idéer, men det här nätverket är personer som vi litar på, som vi har liksom haft att göra med på något sätt. Så visst kommer det idéer från NEMA, men det kommer också från Dobb Equity och andra bolag som finns liksom i regionen. Vi har också samarbete med aktörer i Kenya. Där finns en hel del stora andra investerare. Men i Tanzania är vi ganska unika på det sättet. Det finns också ett annat listat bolag som också har exponering i Sverige då med Tanzania. Men som investmentbolag är vi ganska unika. Så vi har ett enormt nätverk och bara i år har vi gått igenom över 100 idéer. Ja, okej. Det är ett verkligt flöde. Det är ett väldigt stort flöde, men det kommer ju vara så. Vi tittar på väldigt mycket och sen har det varit speciella tider också här när börsen här har gått ner ganska kraftigt, medan börserna där inte har gått ner på samma sätt. Så det har varit lite, alltså värderingarna där har legat kvar på ungefär samma nivå hela tiden. Så det har också känts svårt på så sätt att liksom kunna agera. Om jag tar 1 krona här och investerar där och sen värderas den till 50 öre i Sverige, det är också liksom inte helt lätt. Balansgång. Så vi har suttit lite försiktigt också med vad vi gör för någonting. Och därför har vi fokuserat lite mer på våra egna befintliga innehav, men vi jobbar med ett stort antal bolag och möjligheter här som jag hoppas kunna komma ut med. Men det tar lite tid. Det måste få ta lite tid också, så det blir rätt. Bättre att det tar tid och att det blir rätt, som sagt. Ja. Mycket spännande resa som ni har åstadkommit under de här 8 åren, men inte minst det som komma skall framåt. Som man säger i Tanzania, asante sana och karibuni. Välkomna. Tack för att du kom hit och lycka till. Tack. Tack.